Yeah!
Dance var med på. Men vi har faktiskt en möhyppig gäst här ikväll, så att Kobe. Ja, bara ge en applåd för Kobe. Kobe, förlåt. Jättekul att du är med oss ikväll. Och gifte sig, är det imorgon? Nej, för fan. Fredag den 13. Ja, fredag den 13. En applåd för Kobe.